Det går bra. Hejsan Kina, hejsan språken. Här är det brev från älsklingsklassen. Vi har kul på Dagoskolan. Vi går på Liveskolan. Ut i bygden kan ni skicka mera pengar till projektorer. Vi har ingen tid att sova, men Magnus har göra sig. Han står och drömmer bort varenda viktig grej. Vill jag lova, hon är lite svårt att sova. För den är hon strålar. För den slarver på sin lilla tavla målar. Våran idé var försvunnen. Men gärna hitta riktig hjälp. För en morgon blev han galen. För vi kunde ingenting om mattetalen.